Jag skiter i ölkylen, nu kör vi. Ett specialavsnitt. Ni har allihopa hört talas om kaffekask, kaffejök och allt vad det heter. Nu ska vi göra en grej av hela det. Det finns flera varianter man kan göra det här. Lägg en kopparslant. Jag har inte hämtat ett mynt. Jag måste ha ett mynt. Någon får hämta ett mynt. Lägg en kopparslant, ett öring, plus en silverslant, 10 öring i botten på en kopp. Vem har ett öringar idag? Ingen. Det är därför jag säger en krona. Hämta. Hämta. Men jag tar ingen kopp. Jag tar de här för att det ska synas. Det är whiskyglastumblers helt enkelt. Det finns flera olika varianter. Det finns kaffekask, det finns kaffejök, det finns Gitz Olsons variant och det finns jökrecept. Jag prövar. Förmodligen kommer alltihopa vara skitäckligt. Men vi prövar det här nu. En gång för alla. Sen är vi nöjda. Du kommer med ett mynt. Fast inget är där med koppar. Inget är koppar, det skiter vi. De är nydiskade, förstår jag. Ja, så med hundhår och allt. De är nydiskade. En kopparslant, ett öring plus en silverslant, 10 öring på en kopp. Okej, okay, då gör vi det. Punkt. Det är en 10 krona och en... 5 krona. 10 och 5. 15 spänn kostar den här alltså. Lägg en 50-öring i en kaffekopp. Nej, men då kör vi varannan. Den är lite mindre. Då kör vi en 50-öring där. En kopparslant och en 10-öring. Fyll på med kaffe tills den inte längre syns. Okej. Okay. Sen är ju en riktig kaffekask är ju hembränt. Men jag har hembränt som jag ärvt av min far, men jag vägrar. Jag tänker inte ta hembränt, det är vedervärdigt. Så att jag tar riktig köpsprit så det blir rätt här i alla fall. Så, då gör vi så här. Lägg en 50-öring i en kaffe och fyll på med kaffe tills ni... Det här är inte kaffe va? Nej. Måste jag sprit först för att så fyller man på med kaffe. Nej, men det är olika, det är olika. 50-öring i en kaffekopp, fyll på med kaffe tills ni inte längre syns. Och då antar jag uppifrån. Det här är ju ganska så alltså 10 är ju större ändå. Det är stopp. Nej, jag ser den, jag ser den. Ja, men det... Nu ser jag den inte. Nu och då gör jag nu, men jag gjorde inte när jag höll i. Så. Det var en. Fyll sedan på med hembränt tills årtalet på 50-öringen syns. Okej. Okay. Då tar vi inte hembränt. Vi tar köpsprit. Det är estnisk. Börju. Årtalet. Är det rätt sida upp? Jag har ingen aning. Jag kan se några bokstäver som kanske. Åh herregud. Åh herre. Jävla ja, men vi säger väl att jag läser där. Jag har ju jävligt bra syn. Fy fan. Vad är det för årtal då? Ja, men 87. Fast det klarnar ju spriten ändå på något vis. Upp till koppen blir full eller 50-öringen lagts med fel sida upp. Ja, men den har lagts med fel sida upp. Så då har jag inte fyllt upp. Ja, ja. Gök, kaffegök. Häll kaffe i halva koppen. Använd en sked med böjskaft. Häll i bladet till kaffe. Häll kaffe i halva koppen. Ja. Ja, då häller vi kaffe. Ta en centiliter kaffe. Nej, halva koppen står det. Då tar vi halva koppen. Halva koppen, ish. Med böjt skaft, häll i bladet till kaffe. Häll brännvin försiktigt tills skiktas kaffe. Ja, men jag vill inte fan skikta någon kaffe. Skiktar du så tar jag mesta. Ja, ja, you're fix. Backar de där två? Ja, backar de, ja. Men då ska vi se, det här är alltså kask. Den är kask. Den blir gök. Och så ska vi se. Häll kaffe i halva koppen med sked med böjskaft tills det blir så kaffekall. Häll på brännvin försiktigt så att brännvinet skiktas med kaffet. Okej, okay. Det ser dåligt skiktat ut. Just när jag dricker det här, du taggar ner. Det blir inte skiktat alls. Nej, inte skiktat. Och ska jag dricka det här, då kommer jag dö. Ja. Om jag inte dricker på alls. Jag tror jag har Arvid här. Gitz Olsson, klassiska kaffekassgrejen. Då lägger man en sockerbit på botten av en kaffekopp. Där alltså. Och sen häller man på brännven. Sen häller man på kaffe tills sockerbiten inte syns. Men
Vad är det du gör? Som vittnar åt rätt håll åtminstone. Ja, stod den? Ja. Det räcker. Ja, nu? Ja. Nu syns den inte. Nu syns den inte. Bra med nu syns den inte. Häll brännvin tills den syns igen. Hur fan ska jag dricka upp allt det här? Herregud. Det kanske har smält. Jag kan bara vänta, vänta. Men, på ja, men jag får smaka. Det här går ju inte. Det begriper ni själva. Nej, det är lugnt. Ja, men jag kan ju inte fylla på tills ni inte syns när den har smält. Begriper ni ju. Då blir det ju fullt. När du ser den så ser du den. När du ser den så ser du den. Om man inte snabbt bit socker på den tiden. Gits favoritvitsar. Vi förstår ju det här nu. Jag tar en skvätt i er. Men annars hade den blivit fullt. För den kommer inte synas. Jag förstår. Så, en skvätt. Den stämmer inte. Jag förstår det. Jag förstår det. Det är helt uppenbart att det inte går. De kanske hade sån bit socker som sån långsamt bit socker på den tiden. Det smälter så fort. Där kanske de möjligtvis har bättre originalrecept ska vara en 10-öring i botten på koppen, men då fanns det fortfarande 10-öringar. Ja. Jag tyckte det var gott också. Okej, då ställer vi undan den här för det var myntgrejen som var grejen, så då skiter vi den och så skiter vi i kaffet. Och vilken var det som vi inte? Den här behöver jag mer kaffe i, tror jag. Men den skulle ju skiktas ju. Ja, den här skiktas inte. Man skulle ju fylla upp tills det inte gick mer. Mm. Ja. Det här testet blev dåligt. Fantastiskt vetenskapligt. Nej, bra. Nej, men jag har försökt och ingen har gjort det tidigare. Jag är först och jag är bäst. De två ser ju jävligt lika ut. Den här vet jag ju är typ Frunhäll i typ 4 kubikmeter sprit. Här hade vi originalet. Kask. Jök. Gits-variant som de har ju lurat mig, så att det går ju uppenbarligen inte, så att det är den är en klassisk kask och den är ju en jök som lurar. Jag tror klassiska kasken är det bästa, jag tror, helt enkelt. Socker, tror jag. Jag tror också sockert gör nog sitt till sockert. Så enkelt är sockert. Kaffekask gör alltid. Det här är ju en mygga. Det har kallats många olika grejer. Det finns kaffekask, kaffehalva, kaffejök, kask, uddevallare eller bara jök. Allting är blandning och det finns varianter och det finns med konjak. Jag tänker inte gidra något för originalet är såklart blanksprit. Kask. 7-20 är jag. Vad luktar först? Diesel. Men det var inte så. Diesel. Absolut inte. Jag får rysningar. Ja, nej, men jag trodde absolut inte det skulle vara så pass gott. Det var som sagt inte någon smaksensation, men jag trodde inte att jag trodde det skulle vara odrickbart. Det var det absolut inte. Jag kommer bort nu är ju liksom alla de här snapsarna vi hade. Jag kommer tvinga er att ta en mun av där jag tycker är bäst. Ja. Jök. Den här är ju sinnessjukt stark. Den här kommer inte jag sänka stark idag. Det gör den faktiskt. Men så, en jök varmare. Skön, hej. Mycket kaffe i den. Det fyllde mycket kaffe. Här luktar det ju inte direkt hallon. Ja, det var jättekonstigt. Mm. Inte ett hallon på lång smak av ett hallon. Luktade mycket värre än vad den smakade. Det var ingen katastrof. Det var det inte. Behöver du popcorn eller är du trött? Ser trött ut. Mm. Det är från katten. Eller och då kör vi gitslur. Men där hade vi bara socker och kaffe, va? Och sen slog jag i en skvätt för att de har lurat mig sprit, eller hur? Så den här tror jag är god. Ja, den är nog den som är bäst. Är sugen på basta? Inte. Du vill bara äta godis. Ja. Mm. Popcorn då? Det här var inte så sugen just nu. Nej, det är bara att göra. Den här är inte bra. Jöken som vart med sked och försöka skikta, det gick inte att skikta. Den klassiska kaktusen. Heter det kaktus? Den klassiska kaktus. Kaffejöken.
Nej, det var den. Kasken. Den klassiska kasken. Klassiska kasken. Tyckte jag var riktigt behaglig. En kask gjord så, det var inget fel. Jag gör det såklart inte på hembränt, för det är vedervärdigt. Och den där är ju bara lur. Det är därför den kommer från Jits. Ja, ni vet, Jits favoritvitsar. De som man läste när man var så här stor. Ja, för er som hänger med på min tid. Så är det. Jag tycker kask var godast. Och nu ska jag dra lite historia om det här. Det är vanligtvis brännvin eller konjak som används. Jag körde ju brännvin. Konjak blir naturligtvis mycket, mycket bättre. Men det är inte originalet, så att jag körde så här idag. Ordet kask tros komma från lågtyskans adjektiv karsch, som betyder stark och rivande, används för att beskriva drycker. Ordet kaffekask eller bara kask används är vanligt i Mellansverige och har förekommit som verb att kaska i skrift sedan 1890-talet. Namnet kaffejök kommer från uttrycket sup för göken. Enligt nordisk folktro kunde bli negativt påverkad för att höra vissa fåglar, säger sig självt alltså. Till dessa fåglar hörde i första hand de första vårfåglarna, bland annat de var göken vanligast förekommande. Hörde man en gök på fastande mage riskerade man att drabbas av diarré. Okej, det vill man ju inte. Skadan kunde dock göras ogjord om man drack en koffe? En kopp kaffe spetsad med brännvin. Nå, är gök eller kask bäst? Jag har redan bestämt mig. Jag tycker en klassisk kask är bättre än något annat. Jag ska dra en historia om kask sen också. Den är, jag tycker den där är, det blir en trevlig. En klassisk kask blir ganska trevlig. Jag rekommenderar det att smaka. Det är inte alls, som sagt, det är inte så här, åh jävlar vad gott. Men det är rätt så trevligt. Det var inte alls farligt, tycker jag. Nej, fy fan. Fy fan till och med. Nej. Till och med fy fan. Ja. Jag förstår ju, det är inte en sensation. Nej, jag hade ju kunnat köpa den om det hade varit någon konjak eller whisky. Absolut. Ja, nej men så är, det, så är det. Så konjak, kask. Bra. En knäck. Jag däremot måste ju dra en historia om kask här. En gång för, jag tror det var 4000 år sedan ungefär, när jag gick i skolan. Någonstans. Så hamnade jag på efterfest. Och det var någon som frågade, men ska vi ha kaffe? Ja, vi var rätt slita allihopa. Klart vi ska ha lite kaffe. Vill vi ha lite kask? Absolut. Så, men det är ju ingen som säger nej då. När klockan är liksom 4 på morgonen och man ska ha kaffe för att bli pigg. Det var en massa fruntimmer där också såklart. Så att, nej, men det är klart man kör där. Det är inga konstigheter. Man kan väl säga att jag var inte helt nykter. Alltså jag fick min kaffe och så frågade de om jag ville ha lite sprit i det. Så jag, nej, kör bara. Det var inga konstigheter. Jag drack den där och sen gick det som det gick. Med facit i hand sen så frågade de ju dagen efter. Var kaffet gott? Och så, men det var ganska, jag sa det när jag drack också. Fan, det var starkt kaffe det här, så jag reagerade inte alls liksom som det riksfyllot man är. Nej, det gick ju inte så bra. Så det var ett starkt kaffe, sitter jag och säger och försöker vara trevlig och socialt. Sen dagen efter, eller jag vet inte, 3 dagar efter när man har kräkts eller i evigheter eller något sånt. Då var det så, du kommer ihåg du drack kaffe? Ja, det var starkt, säger jag då också. Konstigt eller? Du fick typ botten med kaffe och sen var det bara hembränt eller? Det fattar inte ens jag då. Jesus! Så det är lite svårt med kask. Men en klassisk kask som man gör, absolut, den här var riktigt okej. Okay, men jag tar det. Skål för en kaffekask. Hej! Hoppas ni fick något ut av det här.